Vi står här med Jenny Jolman efter det att Umeå IK spelat 2-2 hemma mot Malmbacken. Hur summerar du redan insats här idag? Jag tycker vi har en bättre match än de senaste matcherna. Speciellt offensivt gör vi riktigt bra. Defensivt provar vi ett helt nytt sätt att spela. Och det tycker jag också att vi gör det bra stora delar av matchen. Hur pass motiverade var ni innan matchen med tanke på att ni inte hade så mycket att spela om? Alltså, vi vill ju alltid vinna matcher. Sen spelar det ingen roll om det är så att vi kan klättra eller gå ner. Nu hade vi chans att klättra också. Och det är klart att du vill vinna matcher. Sen är det väldigt skönt att slippa spela om att åka ner till exempel. Surt att inte spela om att vinna serien. Men vi vill vinna alla matcher. Hur summerar du er säsong totalt sett då? Alltså, lite både och. Vi började väldigt svagt tycker jag. Sen har vi ätit oss in i säsongen, om jag ska säga. Haft många skador och haft spelare som kommer in och gör det hur bra som helst. Så det är lite svårt att vara nöjd eller missnöjd. Jag tycker att vi har gjort det bra efter de förutsättningar vi har. Din egen säsong när du slutar på 9 mål, är du nöjd? Nej, inte med min säsong. Det är samma där, jag skulle väl ha gjort det bättre. Och nu inför nästa säsong då, så har ni några spelare klara och så några som har utgående kontrakt. Vad tror du om du får spå lite grann inför nästa säsong? Vad gör ni då? Alltså jag tror att jag litar på att klubben fixar en trupp som är minst lika bra nästa år. Och då får vi ha alla skadefria, så kan vi absolut vara med och slåss mycket högre upp. Då får vi tacka för den här säsongen och önska lycka till framöver. Tack!